summer sun and under city lights. All this doubt around me, damn it, look, I got it right. Don't you try to hit me, now you live a petty life. All those nights I laid awake, I pray for better life. Now I wake up with a baddie life. Jag sitter i bilen på väg upp till Umeå. Jag ska besöka en återkommande kund som har bett mig att göra små förändringar i en av Umeås häftigaste lägenheter, om du frågar mig. Yeah, I just took a chance and yeah, let me write. Look, I just took a chance and yeah, I rolled the dice. Yeah, women, I'll be bad because the folk was nice. But yeah, I must admit that this ain't overnight. I just hit the double with the jackpot. Jag har också blivit tillfrågad om jag kan tillverka möbler som kunden ihop med en inredningsdesigner har tagit fram. Jag vet egentligen inte mer än att det är möbler till sovrummet och till tvn. Så att jag skickade in så mycket maskiner och verktyg som jag bara kunde i bilen. Så får vi hoppas att det räcker. Jag tänker i alla fall att det ska bli ett spännande, intressant och roligt projekt. Och att det inte tar allt för lång tid. För jag har egentligen bara den här veckan på mig. Går upp och kollar vad det är de har hittat på. I call the shots, I never call it quits. Trust my intuition, bet it's right, bitch, it often is. Seen too many others come and go, they had the wrong intent. Do it out of love and never for it, then I watch it get. Jag är framme i Umeå. Och jag är på väg att leta på lägenheten. Och det är ju det här som gör den här lägenheten väldigt unik. Och det är läget. Den ligger alltså på taket. På den mest centralt belägna gallerian i Umeå. Startläger. Kvällens mission är att få in alla verktyg och maskiner. Förbereda, mängda lite. Skapa med en plan. Utsikten är helt magisk och layouten är skitcool. Jag ska träffa inrednings surprise designer tjejen imorgon, så då får vi reda på mer exakt hur det ska se ut. Men det kommer att bli kul, det kommer att bli ruskigt roligt. Det är alltid roligt att få bygga sånt här på plats. Ja, yeah. Ja, ja, ja. Oj. Det här höll ju på att gå riktigt stilla. En larmknapp. Jag kan ju fast inte sköta mig. Men nu kör jag upp de sista sakerna. Ska vi se hur det ser ut i lägenheten. Den där hissen vill verkligen att jag ska åka upp nu. Jag installerade mig och gjorde mig hemmastad igår kväll. Nu är jag på väg till Brägon för att skaffa material till det första jobbet i lägenheten. Som är att slå upp en mellanvägg. Och bilda ett till sovrum. Egentligen inga konstigheter mer än att det ska rivas en del av en gammal vägg. Det ska ge en skjutdörr. Och sen så finns det el på den sidan där skjutdörren ska gå. Tillbaka från Brägon. Efter mycket om och men så hittar man på det man ska ha. Även om det är ett nytt ställe. Det är lite lurigt det här med att det är ett smart hem med sån KNX-belysning. Så jag vet inte riktigt om jag vågar koppla ur det där. Sen kommer ju inredaren kommer ju vilken minut som helst. Och då ska jag ju få reda på vad det är som ska byggas imorgon. Och dessutom så hittar jag inget ekskivor på Brägon, så att vi får se. Sen har vi hallen. Och då tänker jag att vi kör
så lika kopior egentligen. Men skillnaden blir att här blir det även sin fack. Inredningshanna var ju här. Supertrevlig tjej som har ritat en massa skisser. Jag börjar också bli lite nervös för hur mycket jag ska hinna den här veckan som jag är här. Då har vi först en skiss på en bokhylla i vardagsrummet som ska byggas där. Sen har vi här, det är tydligt och bra, det är super. Ska vi se. Där är alltså en till bokhylla, modell lite mindre, men som ska gå hängandes på vägg upp till tak ska den gå. På den vägen. Det är ingenting som är direkt avancerat i dem, utan det är tid. Tid. Och sen glömde hon ju ytterligare. Precis som att inte det här vore nog för en veckas arbete, så har hon ju också lämnat ritningar på sängbord. Och det är ju då med lådor högst upp och öppen förvaring under. Där lådorna också ska vara i ek, tänker jag. Planen idag är att göra klart den där väggen så jag kan släppa det på övervåningen och bosätta mig här då jag har skapat mig ett arbetsrum. Jag längtar att jag kommer ner hit och kan jobba bara här. Just det, jag missade. Inte nog med att det är en bokhylla där, sängmöbler eller sängbord uppe. Det som inte finns på ritning utan bara muntligt är att det ska vara en tv-bänk här. Den ska alltså byggas en låg längs hela den där trappväggen. Och sen ska den in också i det hörnet där. Är det bara att ta tag i väggen. Den ska vara klar innan jag går och lägger mig då. Det blir en lång kväll, men det bara är så. Jag sa när jag åkte hit. Det är lugnt. Jag fixar det här. Känn lugnet. Vi bygger en vägg först. Här ska det bli en vägg. Planerna på att åka hem strandades ganska hårt. Här har vi suttit i 52 minuter. För att taggen inte låser upp porten. Så om en stund så ska det komma någon från Securitas och släppa ut oss. Klockan är alltså 1:09 på natten. Nu kör de om bit igen. 05:15 kör vi. Välkommen Securitas. Så här. Tack så mycket. Ja, tack. Vilken stjärna. Han var grym. Mm. Vi var inte grym. Nej, nu åker vi hem och sover. Imorgon är en ny dag.